i Rapport ikväll. Ny statsministeromröstning på måndag. Talmannen kritiserar Miljöpartiets agerande. Jag beklagar djupt den händelseutveckling som vi såg under gårdagen. Den typen av händelser, händelseutveckling riskerar att skada förtroendet för riksdagen som institution, för vårt politiska system, för de politiska partierna i allmänhet. Covid-smittan ökar i Sverige och runt om i Europa. Och färre väntas handla på nätet under Black Friday. Vi ser att ungefär en tredjedel av alla svenskar har en negativ inställning kring Black Week eller kring den här rea-perioden. Det kanske blir lite för mycket kommers egentligen över det hela, att man påbjuds att handla mer än vad man kanske borde göra. Välkommen till Rapport. Magdalena Andersson får nu en ny chans att bilda regering en dag efter att hon avgick. Det meddelade riksdagens talman idag. Talmannen kritiserar samtidigt Miljöpartiets agerande. Och så var det dags igen. Talmannen på väg in i riksdagens pressrum för att meddela vem han tänker föreslå som nästa statsminister. Jag har talat med partiledarna per telefon under förmiddagen idag. Jag har då fått besked att samtliga partiledare står fast vid den uppfattning de hade igår morse. Och därmed så är min avsikt att senare i eftermiddag nominera Magdalena Andersson till posten som Sveriges statsminister. Talmannen tog också chansen att reflektera över gårdagens politiska turbulens. Jag beklagar djupt den händelseutveckling som vi såg under gårdagen. Jag tror att det faktum att riksdagen på morgonen väljer en statsminister som sen 7 timmar senare begär sitt entledigande framstår för svenska folket som obegripligt. Och jag tror att den typen av händelser, händelseutveckling riskerar att skada förtroendet för riksdagen som institution, för vårt politiska system, för de politiska partierna i allmänhet. Och det här är något som Miljöpartiet hade kunnat förhindra, menar Andreas Norlén. Och min uppfattning är att gårdagens turbulens hade kunnat undvikas på ett ganska enkelt sätt. Om jag hade fått information i förväg om att det var ett villkor för Miljöpartiet för att kvarstå i regeringen att regeringens budget vann omröstningen, så hade jag naturligtvis inte nominerat Magdalena Andersson i måndags, utan då hade jag väntat till efter budgetomröstningen. Vi har ju inte vetat vad som skulle hända med budgeten förrän vid 8:30 igår morse. Och först efter det kunde vi ta ställning till hur vi skulle göra. Vi kan ju inte heller agera på en regeringsmedverkan innan vi vet vad som faktiskt kommer att hända. Men ni måste väl ha pratat om vad som skulle hända om den inte gick igenom. Hade ni redan bestämt er för att ni skulle avgå? Jag har inte haft några sådana samtal med talmannen. Jag har inte heller fått frågan, vilket jag tror talmannen också bekräftade på sin pressträff. Så här i efterhand så kan jag naturligtvis tycka att jag borde ha mycket tydligare ställt frågan också till Miljöpartiet om utfallet i budgetomröstningen påverkar deras inställning i statsministerfrågan. Men jag kan ändå konstatera att det här var ett så pass viktigt villkor att det borde ha lyfts fram tydligt för mig. Oavsett vems fel gårdagens turbulens egentligen är, så behöver riksdagen nu hålla en ny statsministeromröstning på måndag. Och den dramatiska händelseutvecklingen i politiken igår kan skada förtroendet för politiker och demokratin. Det menar statsvetare som SVT talat med. Vad tror du om det som hände igår? Ja, helt ärligt så tänkte jag faktiskt att det var riktigt rörigt. Det var det. Mycket som hände under kort tid. Själv upplever jag att det har varit mycket fler kriser, bland annat på grund av misstroendeförklaringen och sådär, som kanske inte gjordes förr. Gårdagen här inne i riksdagen har beskrivits som en av de mest dramatiska dagarna i svensk politisk nutidshistoria. Och frågan är hur det påverkar människors förtroende för politiken. Ja, tyvärr är det väl så att det finns en överhängande risk att förtroende för det politiska systemet minskar. Jag tror att många människor har svårt att förhålla sig till alla de här turerna och de här låsningarna som leder till märkliga konsekvenser.
Men jag tror att det är nog många som är förvirrade och kanske inte riktigt har hängt med i alla svängar. Och det är ju verkligen inte konstigt. Vem har sagt vad? Vem har lovat vem vad? Och vem är irriterad och upprörd på vem? Och så vidare. Att Socialdemokraterna troligtvis kommer regera på en budget som inte fullt ut är deras egen och därmed tvingas genomföra politik som de inte vill ha kan också leda till en stor frustration bland väljarna, menar Tommy Möller. Det blir väldigt svårt för väljarna att i val utkräva ansvar. Alla de här svårigheterna, problemen som vi ser, finns det alltid en orsak till, och det är inte våran orsak, eller det är inte vi som är skulden, utan det är ni eller andra regeringar. Jag hoppas tillbaka på att vi får någon form av stabil regering med stöd i riksdagen. Jag tror inte att det är särskilt bra med den här instabiliteten, framförallt nu när vi ska ta oss ur pandemin. Covid-smittan i Europa fortsätter uppåt och även i Sverige har Folkhälsomyndigheten sett en stor ökning av antalet smittade den senaste veckan. Nu rekommenderas även fullvaccinerade att stanna hemma om någon i hushållet får covid-19. På dagens presskonferens framkom att ökningen av antalet smittade delvis beror på att vi går in i en vintersäsong. Viruset trivs bättre i kallt väder. Smittan sprider sig bland annat i Skåne och i Västra Götaland. Och på Gotland, där Cementa höll ett möte med ungefär 300 människor den 11 november, smittades ett 40-tal personer. Det rapporterar Smittskyddet idag. Och sammanlagt har nu 65 personer smittats i det klustret. Vi ser en ökande smittspridning i Sverige som i många andra länder, men det är fortsatt mycket lägre tal än vad man ser runt om i Europa. Samtidigt som smittspridningen har tagit fart i Sverige såväl som i övriga Europa har Europeiska läkemedelsmyndigheten idag godkänt att så små barn som 5-åringar ska erbjudas vaccin. De kliniska studier som har gjorts på barn i den yngre åldersgruppen visar att vaccinet har över 90% effektivitet. Men hur Folkhälsomyndigheten ställer sig till detta är fortfarande oklart. Ja, vi tittar på det precis som vi gjorde för 12-15-åringar. Och det handlar om nyttan för barnet mot risken för eventuella biverkningar. Redan för 12-15-åringar så var det en ganska jämn balans. Vaccinerna är väldigt säkra, ger inte mycket biverkningar. Men det är också så att man har väldigt liten risk för allvarlig sjukdom. Och ju längre ner i åldern man går så blir det än lägre risk för allvarlig sjukdom. Så vi kommer att titta på det här precis som vi gjorde innan. Rekommenderar EU-kommissionen idag att giltighetstiden för covidpassen, alltså vaccinintygen, ska gälla i 9 månader i alla EU-länder. Detta för att undvika att medlemsländerna agerar olika. Membre devrait accepter les certificats de vaccination ne dépassant pas les 9 mois écoulés depuis la première série de vaccination. Au-delà des 9 mois, le certificat de vaccination ne sera plus reconnu en l'absence de dose de rappel. En ny våg av coronasmitta sveper över Europa och allt fler länder återinför nu restriktioner. I Tyskland har den nya regeringskoalitionen fått en akut kris att hantera. Bis jetzt sind wir froh, dass offen bleibt und dann schauen wir mal. Also hoffen wir mal, dass offen bleibt und alles normal weitergeht. Julmarknad i centrala Berlin idag. Många är oroliga för nya nedstängningar. Man blir depressiv. Ja, familie, Freunde, man will die ja mal treffen, ne? Sie können so schnell machen von heute auf morgen, aber wir beten, hoffen, dass es nicht passiert. En ny våg sveper över Europa och i Tyskland är läget svårt. På många håll är intensivvårdsavdelningarna återigen överfulla och underbemannade. Den nya regeringskoalitionen som presenterades igår har fått en akut kris i knät. På Scholz första pressträff som blivande förbundskansler var budskapet tydligt. Impfen ist der Ausweg aus dieser Pandemie. In Einrichtungen, in denen besonders vulnerable Gruppen betreut werden, sollten wir die Impfung verpflichtend machen. Eine Ausweitung dieser Regelung bleibt zu prüfen. Pressen ökar på de ovaccinerade. Det pratas till och med om att göra vaccinationen helt obligatorisk för alla vuxna. Ja, man behöver vara vaccinerad, tillfrisknad eller ha ett färskt negativt test för att få använda tysk lokaltrafik. Och sen igår så genomför de slumpkontroller.
man ist ja eine Zeit lang auf engem Raum zusammen und dann ist es schon sicherer, wenn man halt weiß, dass alle geimpft, getestet oder halt genesen sind. Everyone is tired already and hoping that, oh my god, maybe it will not happen here again. Like hopefully. But who knows? When you say happen, are you more afraid of the disease or of the lockdowns? Of the lockdowns. The lockdowns. The lockdown. Yeah. It's I have much, faith so. In my vaccination. Yeah, me too. Efter gårdagens olycka på Engelska kanalen då minst 27 migranter dödades så kräver nu både Frankrikes president Macron och Storbritanniens premiärminister Boris Johnson krafttag mot människosmugglarna. Och samtidigt skyller länderna på varandra för att så många riskerar livet till havs. Det var den dödligaste olyckan med migranter ute på den Engelska kanalen. Och bland de omkomna fanns barn och gravida kvinnor. En katastrof som fått Frankrike och Storbritannien att gemensamt fördöma människosmugglarna, men som samtidigt ytterligare har skärpt tonen mellan länderna. Där Storbritannien anklagar Frankrike för att inte skydda gränsen tillräckligt, och man säger sig villig att nu också aktivt vara med och patrullera kusten. I say to our partners across the channel, now is the time for us all to step up. To work together, to do everything we can to break these gangs who are literally getting away with murder. Frankrike däremot menar att människor kommer att fortsätta ta sig över kanalen så länge Storbritannien inte tar i hårdare mot migranterna när de väl kommit dit. Il y a deux choses en Angleterre, il y a leur façon de gérer l'immigration. Vous savez, on dit souvent que les Français ils expulsent pas assez, mais nous on expulse 20 000 à peu près personnes clandestines par an. L'Angleterre c'est 6 000. 4 fois moins que la France, alors qu'ils sont plus nombreux et qu'ils ont 2 fois plus d'immigrés clandestins. Donc il y a une mauvaise gestion d'immigration en Grande-Bretagne, manifestement. Et puis deuxièmement, vous avez raison, un marché du travail qui joue, qui travaille avec ce que Karl Marx appelait l'armée de réserve, des personnes exploitées. Donc vous dites aux Anglais, prenez vos responsabilités. On leur dit, réformez votre marché du travail. Här hemma lämnar Riksbanken styrräntan oförändrad men flaggar för en liten höjning om 3 år. Riksbanken ska köpa värdepapper för närmare 40 miljarder nästa år för att hålla marknadsräntorna nere. En åtgärd som kritiseras. Ja, det som händer när man trycker ner räntorna så som centralbanker har gjort runt om i världen, det är att du och jag och alla andra som äger fonder, aktier, bostäder, vi gynnas för vi blir mer förmögna. Men det finns ju samtidigt en grupp som står kvar, som står utanför, och då blir glappet emellan oss allt större och större. När vi har resonerat om det här och tittat på detta likt många andra centralbanker så blir slutsatsen nästan alltid densamma. Att ja, det kan vara så att säg börsen stiger. Eller det händer någonting med fastighetspriserna. Men samtidigt så är det så att vår politik leder till att arbetslösheten blir lägre än vad den annars skulle ha varit. Och då blir slutsatsen att det stora flertalet har mer nytta av det vi har gjort jämfört med om vi inte hade gjort någonting. Totalt har nu Riksbanken köpt olika värdepapper för runt 1000 miljarder kronor för att pressa ner marknadsräntorna. Tillsammans med reporäntan är det Riksbankens viktigaste verktyg för att stabilisera ekonomin och hålla inflationen runt 2%. Samtidigt har Sverige snart haft den extrema nollräntan i 10 år. En ränta som någon gång i framtiden sannolikt kommer att stiga. Enligt Riksbanken ligger den normala räntan över tid på 3-4%. Det finns goda skäl att tro att räntorna sakta sakta blir högre längre fram, men det är långt långt kvar innan vi är uppe vid 4%. Med oss nu vår ekonomikommentator Kristina Lagerström. Ja, Riksbanken räknar med nollränta i flera år framöver. Samtidigt är inflationen hög. Hur går det här ihop? Ja, det kan man verkligen undra, för att Riksbankens uppdrag är ju att höja räntan om inflationen ser ut att bli över 2%, som är det här målet som vi hörde. Och nu är inflationen över 3%. Men förklaringen är ju då att Riksbanken, precis som andra centralbanker i länder där inflationen är ännu värre, räknar med att det här är tillfälligt. Alltså, de räknar fortfarande med det fast det har pågått, och det är för att de
tror att det beror på de här tvära kasten i pandemin och att det därför då kommer då liksom klinga av och normaliseras. Så att Riksbanken tror att inflationen kommer att ligga på de här 3% ett halvår till ungefär och sen klinga av ändå utan att Riksbanken höjer räntan under tiden. Men det är inte, alltså flera andra centralbanker har ju ändå sagt att de ska höja räntan lite grann troligen nästa år. Så att det är inte lika självklart som Riksbankschefen säger idag att de faktiskt kommer undan i slutändan utan att höja räntan nästa år skulle jag säga. Hur ska man då tänka om man har bolån? Ja, jag brukar ju alltid säga att det är bäst att ha rörlig ränta. Och det beror på att den här tryggheten som man då får om man binder räntan och vet exakt vad det ska bli framöver, den betalar man faktiskt till banken för. Så att över tid, över lång tid, så förlorar man på att ha bunden ränta hela tiden. Sen är det ju klart att man ändå kan dra en vinstlott genom att binda räntan vid en viss speciell tidpunkt om man har tur. Och visst, nu kan man ju kanske till och med få lägre ränta om man binder då än om man har fortsatt rörlig ränta. Men man ska ju samtidigt komma ihåg att alltså, bankens syfte är ju också med de här bundna räntorna att låsa in kunderna. Så att det, ja, det kanske man också ska tänka på. Mm. Tack, Kristina. Och även i USA ökar priserna. Inte på 30 år har prisuppgången på mat och bränsle varit större än just nu i USA. Och inför en av årets viktigaste högtider, Thanksgiving, så är det också brist på varor. SVT har besökt en av landets allra fattigaste delstater, West Virginia, och gruvsamhället Logan. Den gamla kolstaden Logan säger god morgon med 3 plusgrader och byiga vindar. Ett samhälle märkt av fattigdom, droger och nu också kraftigt stigande priser, till exempel på mat. Over the past year, probably 20%. This product now is $3. Just 3 months ago, I was selling it for $1.49. Det lilla samhället i West Virginia har förändrats, krympt och gruvor har stängts. Och det som nu sker bland Logans knappa 2000 invånare drabbar på samma sätt övriga landet. I'm ready to buy a bike and drive, you know, ride a bike from work to home, which is about 7 miles, you know, which ain't bad, but it's winter time, like, you know, gas is expensive, prices are expensive, food is expensive, haircuts are about to become expensive. Prisuppgångarna på mat och bensin träffar Logan hårdast. Och inflationen drivs på av varubrist, stor efterfrågan, transportbekymmer och brist på arbetskraft. Allt blir bara så mycket mer påtagligt här i USA:s näst fattigaste delstat och ilskan riktas mot Washington. Maybe it's me I gotta blame. Maybe I didn't choose the right people. Maybe I didn't, you know, maybe the people that should be there are somewhere sitting on a couch just as mad as I am. Now, you know, maybe the people that's up there need to, you know, maybe they need to move out the way and let somebody that's going to do something. Vid sidan av julen så är Thanksgiving den stora högtiden här. Då lägger amerikanerna stora pengar på resande och mat. Och i år blir det ovanligt dyrt. Last year we got turkeys cheaper. This year you pay like $20 or $25 for a turkey. So everything has gone up. And what do you say about the situation? I wonder, is it because of COVID that things have gone up, or is this just the economy? Och efter 51 år som Logans viktigaste handlare är det hit ortens befolkning vänder sig för Thanksgiving, men flera hyllor gapar tomma. I buy from SS Logan Packing Company out of Huntington, West Virginia. Yeah, they have no turkeys. I really don't foresee the prices coming down. It's just going to be a matter of them of leveling out. Sverige nu. Förtroendet för infrastrukturminister Tomas Eneroth uppges vara skadat efter anklagelser om att han tafsat på en kvinna under partiets kongress. Enligt Ekot så anser Socialdemokraterna i Kronoberg att han inte bör toppa länets riksdagslista i nästa val.
färre kommer att handla på nätet under Black Friday, det visar en ny årlig undersökning. Och en förklaring är att man inte vill bidra till överkonsumtion. Oavsett om man gillar eller ogillar fenomenet Black Friday så är det svårt att undgå. Både i butiker och på nätet görs det mycket reklam för reaperioden. Den ena är att man ser stora förutsättningar att faktiskt fynda under veckan. Den andra är att timingen på Black Week är ganska bra. Det ligger ju här precis innan jul så det finns bra förutsättningar att i tid handla och även spara pengar. Betallösningsföretaget Nets gör en årlig undersökning angående svenskarnas konsumtion under Black Friday. En readag som nu vuxit till en hel vecka. Både handlare och konsumenter tror på en minskad handel i år. Vi ser att ungefär en tredjedel av alla svenskar har en negativ inställning kring Black Week eller kring den här reaperioden. En av de främsta är bekymmer kring miljön. Man vill inte vara med och främja överkonsumtion. Men det kan också vara lite i bakvattnet av den dialog eller diskussion som varit tidigare kring att en del handlare kanske har höjt priserna lite innan Black Week för att sedan visa stora reor. Så man är helt enkelt lite osäker på om de reor som är där ute är att lita på. Det kanske blir lite för mycket kommers egentligen över det hela, att man påbjuds att handla mer än vad man kanske borde göra. Företeelsen kommer ursprungligen från USA där folk är lediga i slutet av november och julhandeln startar. Fenomenet dök inte upp i Sverige förrän 2013. Vi ser ju generellt sett ändå en ökad handel överlag. Så att, jag tror att man kan drifta i om det är bra att ha en reaperiod innan julhandeln eller ej. Nu ligger den här relativt långt innan jul. Så att jag tror att handeln överlag är nog relativt positiva till den här försäljningsperioden. Även om det finns andra åsikter också. Julklappar mest, tror jag. Ja, julklappar mest. Ja. Ja. Har ni koll på priserna innan så att de inte smyghöjer innan? Nej, man har ju mest kollat så här på internet. Nu är vädret och det blir kallt i hela landet, eller hur, Jannike? Ja, men nu kommer kallluften även röra sig söderut över landet och det betyder att vi också kommer få lite mer vintrigt väder nu under de kommande dagarna. Och det här beror på att kallluften som vi har över de nordligaste delarna av Sverige nu kommer knuffas vidare söderut. Och det gör att lågtrycken här från Atlanten kommer få en sydligare bana och passera över framförallt de sydligaste delarna av landet nu de närmsta dagarna med en del regn och blöt snö på många håll. Längre söderut i Europa ser det också ostadigt väder här nere över Medelhavet. Området så har vi ett lågtryck med mycket kraftigt regn och en del åska som rör sig österut. Och det är också lite kallare luft som har strömmat ner över de västra delarna av Europa. För vår del så har vi nu ett område med regn och snö som rör sig österut över Götaland. Och det kommer vara halt nu på en del håll i västra Götaland under kvällen här och natten. Till imorgon bitti så kan det också vara halt längre österut över Götaland när det här rör sig vidare. Under morgonen har vi lite snö upp i Tornedalen och in över Jämtland. Och det är ungefär så det ser ut också på dagen med lite snö i just de här områdena. Och sen har vi lite byar av regn och blöt snö som drar ner över Gotland och in mot de östra delarna av Götaland. Men annars blir det en ganska solig morgondag i landet. Men som vi ser, kallare luft rör sig söderut så temperaturen sjunker några grader också här. Och riktigt kallt, det blir det i norr framförallt i klara områden. Ute i väster har vi ett lågtryck som närmar sig och det här kommer ta sig in över framförallt Götaland under lördagsdygnet ska jag säga, med en del snö över de inre delarna och också en del regn. Sen har vi också mycket moln som breder ut sig i norr och lite snöfall på sina håll i det här riktigt kalla vädret. Däremellan i Svealand så kan solen titta fram. Men sen har vi ett orosmoment här utöver Östersjön. Det kan börja dra in lite snöbyar mot Sörmland sen lite senare under dagen. Och mera snö kommer vi få under söndagen här. Det blir mer snöbyar in över Östersjökusten med lite friska vindar också. Och också över norra Götaland så kan det komma lite snö. Annars är det mycket moln i norr också. Här kan det komma lite lättare snöfall på sina håll. Och den kalla luften har nu tagit sig ner över Svealand där det blir minusgrader. I Götaland någon enstaka plusgrad. Sen kommer nästa vecka att börja med att kallluften nu har tagit över stora delar av landet. Och som vi ser det låga temperaturer på de flesta håll. Ett lågtryck med snö och blötsnö passerar över framförallt Götaland under tisdagen. Och sen har vi också en hel del snöbyar här i Östersjölandskapen också längs Norrlandskusten i samband med friska till hårda nordvindar. Kylan ligger kvar också framåt slutet på nästa vecka. Då kan också dra in lite lågtryck här i söder som passerar med lite snö och regn. Katarina.
Tack Jannike, och senare Rapport sänds 22.25. Nu närmast lokala nyheter, och vi önskar trevlig kväll.